Helga Maria, du vet jag är en ärlig man. Jag går inom livet stolt och from. Helga Maria, du vet min tro är ren och sann. Vitt skilt från simpelt folk jag har en dag. Så säg mig Maria, när jag ser på hennes dans, varför rör hon hjärtat mitt just då? Hon känns allt för nära och hennes hår har magisk glans. Jag är förlorad utan att förstå. Som eldar det brinner, som glöding i mitt skinn. Elden, den hinner ta död på själen min. Inte mitt fel, det som har hänt. Det är sirenerskan som brandalarm har tänt. Inte mitt fel, det är Guds hand. Han skapat ondska starkare än varje man. Skydda mig från hennes kraft och släck den eld som bränner och förstör. Förgör Esmeralda med samma eld hon själv har haft, om inte hon blir min tills dess jag död. Hej trollen, vad fan är du på med? Du kan inte bara hålla på elda här inne. Ja, vad menar du? Ja, jag menar du får inte elda här, din jävla pyroman. Men hur? Jag menar, alltså, vad fan? Jag får väl elda hur mycket jag vill, det här är ju mitt hus. För helvete, stick. Alltså, åh, vilken vacker tygbit, jag ska äta upp den. Som eldar, det brinner, sejöner ska jag ha. Bli min nu, jag vinner, för annars ska du.